Den digitala världens möjligheter är oändliga. Men det faktum att inom bara ett antal år kommer att saknas 100 000 ingenjörer och yrkesutbildare inom teknik i Sverige, det är en riktigt skrämmande prognos. Och den har fått oss att inse vikten av att dra vårt strå till stacken för att göra skillnad. I denna serie möter jag, Peter Hellgren, några av vår tids främsta digitala influencers som på olika sätt dagligen driver digitaliseringen framåt på ett föredömligt sätt. Så, hallå! Hallå! Så kan du väl ses, ja. Ja, ja, kul att ses. Trevligt. Fredag och allt. Ja, härligt, härligt. Ja. Så här kan man ha det. Så här kan man ha det? Ja. Nej, här har vi det bra. Hur är det med Per då? Jo, men det är bra. Ja. Jag är på finalen av en lång, hård säsong. Jag har jobbat väldigt, väldigt hårt och jag har börjat skönja min mållinje så pass tydligt nu att jag börjar lite grann ta ut segern i förskott. Det är så, ja. Ja, jag har släppt ner min gard och jag börjar bli trött. Ja. Men jag är glad, jag har haft en fantastisk säsong. Jag har haft en fruktbärande säsong som har varit rik och jag har dessutom ovanpå allt fått bli pappa och allt det här. Så att det har varit fantastiskt. Ja, det har varit häftigt och nu är jag väldigt, väldigt glad över att jag får sitta här hos dig. Ja, trevligt. Nej, men så är det. Jag är förstås väldigt, väldigt stolt över att ha blivit hitbjuden. Jag är väldigt, väldigt smickrad. Det här betyder jättemycket för mig. Jag har icke haft detta som strävan någonstans. I ty jag har icke sett mig själv som en digital influencer. Utan jag har mer försökt att leverera gott. Så gott och långt jag har förmått. Och det har ju åstadkommit resultat. Det har ju förändrat väldigt, väldigt mycket vad jag har fått berättat för mig. Men det är ju egentligen ganska spännande givet, jag menar, tittar man på hur det genomslagskraften som du har i det digitala formatet så är den är ju enorm. Ja, och jag tror att det kan också vara en produkt av att jag inte har haft det som syfte. Utan att jag har haft framförallt det som när jag föreläser. Det är inte det jag gör på scenen som är det viktiga. Det är vad som händer när jag kliver av. Ja. Vad tar människor med sig hem? Ja. Finns det ett embryo av något i någon efteråt som kommer att leda till någonting annat? Och nu har man ju då, eftersom LinkedIn har blivit mitt forum. Jag kom ju in där för kanske 3 år sedan och blev aktiv. 2 år sedan kanske. Och jag förstod ju väldigt tidigt att så som samhället rör sig idag så behövs det ju en annan ingrediens i den där miljön som då var extremt akademisk. Och jag förstod att här behövs ett stort mått humanitet. Vi måste börja prata om oss människor i processer, för vi pratar mest om AI och affärsutveckling och grafer och forskningsrapporter. Och jag tyckte det var hög tid att vi började prata om vår egen humanpotential. Det jag ser i alla mina tusentals möten, hur människor ligger och skvalpar på en alldeles för låg del av sin egen verkningsgrad. Så jag ville komma in i det här forumet och öppna upp folks insikt kring vad fan man kan åstadkomma med sig själv och sitt lag till förmån för den slutliga produkten. Och någonstans så har det gjort en otrolig nytta, för idag har jag då enligt vd på LinkedIn färgat om hela LinkedIns värld. Att hela tonaliteten har blivit en ny. Och det ser jag som någonting jag borde vara stolt över. Ja, men det ska du vara fantastiskt stolt över. Och det märks ju som, jag menar, jag är en trogen följare till dig också på LinkedIn här. Och man måste ju säga att det är precis som du säger, du är väldigt innovativ i formatet som du liksom marknadsför i digitala medier och kanske LinkedIn. Ja, alltså jag försöker ju då, eftersom tider är i så accelererande exponentiell förändring idag, så försöker jag ta seden dit den kommer och inte bara ta historiken för given längre. Utan jag vänder upp och ner på Boston-matriser och jag pekar och petar strukturer från förr i midjan lite grann och utmanar på obstinat vis må hända, men med ett leende, med självdistans och alltid i konstruktivt syfte. Så jag tror ju att vi står idag i affärsmodeller som inte är aktuella om 20 år. Och jag vill vara en av dem som var där och pionjärade nya rörelser. Och det verkar som att någonting håller på att hända.
Och kanske har jag ett lillfinger med där någonstans. Ja, det måste man absolut säga. Det som jag tycker är väldigt kul om man betraktar utifrån, ja, så är det ju att givet din historik, jag vet inte, hur många företag har du startat? 32 så här långt. 32 så här, ja, långt, ja, men det är ju, det är, ja, väldigt få individer som har lyckats med det, ja, ändå. Men det är väl en total livsresa. Av den enkla orsaken att jag tror ju inte att jag kan få ett jobb. Så jag är tvungen att starta företag. Jo, men jag menar att titta på den typen av företag som du har startat då, ja, så vilka succéer. Ja, det har gått bra. Det märkliga är ju då, och det här är handen på det gamla buckliga hjärtat, men jag tycker ju ärligen inte att jag är särskilt bra på någonting givet referensramarna på hur man bör göra. Så att jag försöker ju göra på eget vis, och jag har ju lärt mig att min egen violin kan få folk att faktiskt dansa efter den. Och jag behöver inte göra så som man blir tillsagd att man ska göra. Och det här ger mig ett förbannat stort hopp. För allting jag tar i, ta mig fan, går bra. Jo, men märkligt, ja, nog. Ja, men jag vet, jag har följt din resa egentligen, ja, från skateboard, från, ja, Molly och hela vägen. Och nu som den gestalt du verkligen är i form, ja, för LinkedIn. Och så, det är, men det borde ju rimligtvis då peppa andra. Och det gör det. Det måste få andra att förstå att fan, man måste inte vara så jävla fantastisk. Jag kan också. Kan han så kan fan jag. Ja, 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 så att det är väl det. Jag försöker ju liksom att jag har väldigt mycket. Jag har ett brett och djupt arkiv av erfarenheter i mitt liv. Ja. Många har kostat mig otroligt mycket. Jag har djupa ärr i hjärta. Jag har stora skrynklor i mitt huvud. Jag har svåra ärrbildningar på mina knän. Men det har kostat mig så mycket. Och det, jag känner det som min förbannade plikt att ge tillbaka. Att hjälpa någon annan människa som lever kanske i mörkt läge eller en ung person på väg ut i det livet som vi kallar kort men som de facto är jävligt långt. Att få ett styrmedel från första början, att undfly de risker som jag har dessvärre fått leva igenom. Så att jag ser det, och det här är mycket en sak mellan mig och min kära mor som i himmelen bor sedan 8 år som har gett mig så mycket fantastiska verktyg att få mig att fungera i hårda konkurrenser. Mm. Och då tycker jag att jag kan förära min kära mor min kärlek till henne genom att berätta hennes goda ord vidare. Mm. Och det är inte krångligare. Alla sitter vi i olika typer av sammanslutningar. Vi har ju familjen, vi har kompisgänget, vi har kollegorna på jobbet, vi har relationen till kunden och alla de här. Och jag ser ju liksom hur man kan tända eld på aska, hur det går att vrida vatten ur sten. För att människor lever i ett slags frustration idag att man inte kommer till sin rätt. Man vill ju bli sitt bästa jag under jordetiden. Och vi ligger och skvalpar på 32-33% av våran bästa verkningsgrad. Och där har jag då hittat små tekniker för hur jag kan utveckla mina medmänniskor och medarbetare så att vi tillsammans får en större muskel. Mm. Och det här är häftiga saker. Det har jag gjort både inom företag men jag har också gjort inom idrotten när jag var med och tog Mora ishockey upp till SHL förra säsongen som mental coach och så vidare. Fantastiskt kul. Ja. Ja, men det är bara häftigt att se att det funkar. Ja. Och det värsta eller det vackraste i alltihopa är att det är så sjukt billigt. Mm. Det är gratis. Mm. Men det som jag tycker man tittar, man betraktar det externt, så att någonting, och det lyser ju igenom nu när vi sitter och pratar här också, det är just din passion. Ja, men det är viktigt för mig det här. Ja, jo, och det lyser verkligen igenom, för du är ju verkligen engagerad och du, ja, ser att du brinner för det. Och ja. Det i kombination med ditt intresse för att upptäcka nya saker, ja, upplever också ständig förändring i någonting som är... Ja, och nu gör jag så här. Nu blev jag så otroligt smickrad av den här nomineringen som betyder världen för mig. Det betyder så otroligt mycket för mig. Men det ger mig ett kvitto på att jag faktiskt har gjort någonting som jag har brunnit för som faktiskt har gjort nytta på riktigt. Mm. Nu har jag då, jag noterar ju saker i mitt kära liv längs min krokiga väg och jag tar ju intryck. Och nu förstår jag att jag kanske kan lägga ihop 1 + 1 = 2 och nomineringen för Concede här ihop med att jag faktiskt gjorde något tv-program här på SVT som heter Min sanning med Anna Hedenmo. De la ut en liten rörlig trailer där på 40 sekunder inför programmet som fick 2,5 miljoner views. Då innebär det här, ja men jag kanske kan föra mig även i rörligt format. Så nu öppnar jag upp en tv-kanal till våren. Spännande. Kul. Här i mitten januari som ska in på arenan som gör det jag gjorde på LinkedIn fast i rörligt material i verkligheten. Mm. Så att vi affärsmän och kvinnor kan få luta oss mot något som är lite roligt också. Så en liten bråkstake som kommer in och ska skapa gott omkring sig. Ja, spännande. Det ser vi fram emot. Ja, business punk. Ja, ja, kul. Ja.
Vad får du alla de idéer? Vad kommer alla de här? Ligger du på natten där och sen har du ett skrivblock jämte sängen och så? Eller vad får du all inspiration och alla tankar och idéer? Jag har ju gjort så här aktiva beslut i mitt liv att inte låta mig underhållas för mycket passivt. Det vill säga att inte sitta på livets läktare och låta mig distraheras av för mycket TV, film, musik, radio, teater, litteratur. För jag läser ju inte böcker, jag tittar inte på film, jag tittar inte på TV, jag lyssnar inte på musik. Utan jag går ju mest omkring och bara kollar. Men jag försöker leva med öppna celler, ha lyhördheten kroniskt närvarande för att se. Alltså det är få som ser att hon 70 meter bort där fryser. Men det gör jag. För att jag försöker vara så närvarande bara jag bara kan. Och det är väl det som jag gör. Ett framgångsrecept med andra ord. Ja, att hela tiden vara extremt närvarande och se saker och se om ens medarbetare inte mår okej. Okay. Ja. Och gå dit och laga. Ja. Så. Ja. Ja, det är fint. Ja, det är fint. Ja, det är häftigt. Ja. Så därför så tror jag väldigt mycket på den här, som jag kallar då, humana hållbarheten. Vi pratar ju om drivmedel, livsmedel och textilier och så vidare inom hållbarhet. Men för mig så är det liksom, vad fan vi då? Mm. Nej, men det är sunt och det är lika. Tittar man på återspelare till vår bransch. Ja. Jag menar, här är det ju det vi lever på. Vår balansräkning, den går ut genom dörren klockan 5 varje dag. Ja, men visst är det så. Det är humankapitalet som gör vår affär. Och det är där vi ska jobba. Ja. För att tekniken kommer att ta över det som kött och ben gör. Och det som återstår, det är känslor och tankar och där kan vi jobba. Där kan, precis. För det kommer de inte åt. Nej, exakt. Ja. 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 Men du som har gjort den här fantastiska resan att sitta på till exempel LinkedIn till exempel, bara ta det explicit. Har du några råd eller har du någonting liksom att förmedla med dig den erfarenheten? För det är ju en raketresa du har gjort. Ja, framförallt så tror jag vi människor har varit historiskt sett jävligt mål om att prata om vad som skiljer oss åt hela tiden. Att särställa oss och särskilja oss från gemenskaper. Och jag försöker prata om vad som förenar oss. Vad har vi gemensamt då? Mm. För där händer det ju grejer. Mm. För att när jag skriver eller talar om en sak så vill jag att mottagaren ska känna att fan han pratar om mig. Mm. Och där skapar vi relationer och de här humana relationerna som jag ser som framtiden. Mm. När vi historiskt i forntiden umgicks kring våra titlar och våra visitkort. Mm. I det byggde vi relationer som var sårbara. Mm. De inbegrep ju noll känslor och jag tror ju på känslorelationer för framtiden. För där har vi en bärighet. Ja. Och då är vi tillbaka till lyhördheten för våra medmänniskor. Ja. Så att det finns ju så jävla mycket i det här som jag... Så när jag skriver i putslustigheter så finns det alltid en mycket allvarlig underton av att jag vill åstadkomma någonting. För jag vill att varenda jävel ska få förstå hur bra de är. Ja, det är ju... Men man märker det verkligen när man läser det du publicerar också. Ja. Man får ju liksom, analyserar man det så ser man att det finns en väldigt djup mening och en djup innebörd i det som skrivs. Är det det du tror verkligen som gör att du får det genomslaget? Ja, det tror jag. Att jag ibland också skojar med mig själv. Ja. Sen är det ju så här också att jag har ju lärt mig över tid över hur jag ska författa min prosa för att få spridning, om jag nu vill ha det. Ja, ja. Det är inte alltid jag skriver för att få delningar och spridning. Ja. Men om jag skriver en fantastisk sak kring mig själv så är det inte alltid att det uppskattas lika mycket som om jag skriver något fantastiskt om en vän. Nej, precis. Då är det mycket lättare att få delningar och volymer. Men det är sällan jag gör ett inlägg överhuvudtaget som får under 200 000 views. Liksom. Ja, helt fantastiskt. Ja, lilla jag. Ja, det är helt otroligt. Men om man ser just det, men har du något tips att skicka med där om man säger så? Hur når man ut i det digitala formatet? Mycket. Tänk inte för mycket. Tänk med hjärtat och ta av dig huden lite grann. Driv lite grann med dig själv. Självdistans säljer. Självdistans säljer som fan dessutom. Så att ha en seriös produkt men paketera den i självdistans och glädje. Det tror jag överhuvudtaget. För vi har ju liksom historiskt igen nu om vi ska prata försäljning. Vi har lagt sånt otroligt fokus i våra produkter. Kundnytta, USPar och allt det här. Och när vi väl har den klar, liksom, låt den ligga där i en liten låda och skvalpa och fokusera på det som nu är viktigt, vilket är paketering och säljstrategi. Mm. Och jag tror att det handlar inte om vad man säger utan hur man säger det. Ja, jag leker alltid med tanken i vilken konkurrens jag än kommer in i så leker jag som att ja, men om du tar er industri så finns det säkert några bolag till som jobbar snarlikt. Och sen som man lyfter alla er ur era små vackra boningar så bygger man en mässa av er. Så ska du fråga dig själv när kunderna, gästerna sen kommer. Var hänger de? Vart går de och varför? Det är inte på grund av produkten. Det där är ju otroligt
Det är otroligt spännande. Ja, men det är viktigt. Tänk den tanken. Och jag kan ju inte annat än hålla med. Jag håller med dig i alla delar. Ja. Jag kommer precis nu då, därför var någon, ja, från ett möte med en väldigt stort företag inom finansbranschen. Mm. Och när jag presenterar vår produktportfölj som inte är en kund idag. Mm. Så att, ja, men det är samma som alla andra. Lite. Men när jag däremot presenterar, hur jobbar vi med att få in mer tjejer i IT-branschen? Now hur, we're talking. Ja, precis. Ja. Hur jobbar vi med att försöka att påverka utbildningsväsendet för att det ska finnas mer kompetens framgent? Och hur kan vi bidra i den kontexten? Och det är ju så här, det är likadant som när vi väljer restaurang. Vad väljer vi den på för parametrar? Är det mycket brus? Är det tyst? Vad är det för bordsilver? Det är linnet, det är kandelabrarna, det är servicen, ser vi köket? Är det transparent? Har vi passerande människor förbi? Gardinerna, rör de sig? Var ligger sorlet? Och det här kan ju göra att vi skiter i tillrättningen. Bara liksom rubbet, paketeringen är skön nog. Paketeringen och upplevelsen, ja precis. Ja, för man vill hänga med ett varumärke. Man vill känna, ja men jag vill vara en del av det här. Precis. Man vill hänga med varumärket. Ja. Och det är den montern dit folk går. Ja. Man vill hänga med, man vill vara en del i atmosfären, värderingarna och allt det här. Ja, det är så sant, för att det var egentligen precis när jag lyfte det här i det här samtalet, när jag lyfte de värderingsgrunderna, det var då egentligen som kärlek uppstod på något sätt. Såklart, en produkt är en produkt. Ja. De flesta produkter, Klarna gör ingenting unikt. Nej. Inte jätte. Nej. Men lyckas ju ändå. Ja. Daniel Wellington, ja men de gör en klocka. Ja, men seriöst. Ja. Det handlar om kommunikation, skulptering av varumärke och säljstrategi, mycket också. Men det du säger tycker jag är väldigt sunt, så vi kan ju ta med, det är någonting vi kan ta med oss Per då, det är egentligen att även att allting digitaliseras och den digitala transformationen och allt sånt här nu, så fortsatt så kommer connectivity, det mänskliga mötet, ha en väldigt stor. Ja, och det är därför jag tror också i det att vi utvecklar ju nu våra kommunikativa tekniker så jävla hårt att vi glömmer bort den här lilla bläckpennan och pappret. Mm. För där händer det grejer. Mm. Alltså idag får vi 1000 spam i inkorgen varje dag. Mm. Och vi lever ju med garden högt satt. Förr i tiden fick vi lika många flygblad i brevlådan i direktreklamsform. Och rätt vad det var så läste man ett av de här jävla flygbladen. Då måste man fråga sig själv varför. Mm. Vad fick man att läsa det? De flesta var skrivna för hand. Och när det blir en human avsändare så blir det en human mottagare. Och där så börjar vi ta en kommunikation som når varandra. Och där bygger vi den första relationen. Så att inte tvunget måste hela tiden utveckla tekniken för kommunikation. För där är det människa som ska nå människa. Mm. Där kan man till och med backa lite grann. Och gå tillbaka i tiden, för det är ingen som är där längre. Nej, precis. Om du blickar framåt lite grann, men givet att du har träffat rätt så ofantligt många gånger historiskt sett. Och det du verkligen liksom tar vid blir ju till guld, om man uttrycker sig på det sättet. Man får framtidsbana lite grann om det. Vad ser du? Ja, men det är så otroligt mycket nu i olika industrier som är så sårbart. Att liksom jag skrev ett inlägg om det på LinkedIn, om det här med hur vi tar våran business för given. Farligheten i det, jag drog exemplet med Kodak då, som var ganska självgoda med sina 140 000 anställda som idag går och matar duvor. För att man inte riktigt förstod att leva i samtiden och framtiden. Och jag tror att man ska börja våga hysa rädsla för framtiden och vi tar åtgärder i tidigt skede, för att många industrier vi tar för givet kanske inte ens finns om 15 år. Och liksom. Så det händer mycket där. Jag själv är ju då i färd nu med att sjösätta ett bolag som ska in i Q2-18. Ja, berätta lite grann. Ja, men där har vi som ambition då att någonstans inom 5, kanske 6 år så tar Arbetsförmedlingen fram en stege och klättrar upp och monterar ner sin egen skylt, för de behövs inte längre. Mm. Dit ska jag. Spännande. Ja. Ja, riktigt spännande. Ja. Men det du säger Per egentligen, att det är inte så viktigt att planera framtiden, utan parera måste man vara jäkligt snabb på. Ja, det? Verkligen. Ja. Verkligen. Och igen då, att idka lyhördhet inför nuet. Att hela tiden vara reaktiv och förstå. Mm. Så. Ja, oerhört stimulerande att sitta och prata med dig. Ja, jag skulle kunna prata både off camera med dig också. För jag gillar att prata om det här. Ja. Jag brinner för det här. Och... Trevligt, kul. Tack för att få prata med dig. Ja, ömsesidigt. We'll be right back.